Då är det dags för ett nytt avsnitt av veckans hyllvärmare. Ni vet, där vi stoppar ner handen i den jättestora lådan som kommer från vårt lager med produkter som inte har omsatt särskilt mycket under förra året. Anledningen är att vi vill tömma ut saker från hyllorna som vi tror bara ligger där utan att det egentligen finns en egentlig anledning. Det är dumt för miljön att vi har produkter som bara ligger på lager och inte används till det de är ämnade att användas för. Så låt mig stoppa ner handen i den jättestora lådan och se vad vi kan hitta den här veckan. Oj, här var det någonting väldigt litet i botten. En tryckutjämningsventil. En del kallar det här för Gore-Tex-membran, men syftet med den här är att den ska monteras i ett apparatskåp för att man ska kunna få ut kondensen men inte få in fuktig luft. Och den här används ofta som komplettering till kanske våra egna kapslingar IoT Ready, där man utan någon anledning vill använda ett Gore-Tex-membran eller en tryckutjämnare. Den här tryckutjämningspluggen då, det är en M12, så man måste borra ett hål i kapslingen. Den har en gummipackning och den har då möjligheten att släppa ut fukten. Ja, det är inte så mycket mer att säga om den här. Den klarar upp till IP66, IP68 någonstans. Enkel att installera och den fyller sitt syfte. Den här har vi ganska gott om i lager och vi brukar normalt ha 48 kronor för den, och den här veckan och en tid framåt så kommer den bara ligga på 30 kronor. Superbra att köpa till en kapsling så att man inte får något problem med kondensen. Veckans hyllvärmare är ett tidsbegränsat erbjudande och det kan vara så att du tittar på den här videon efter att erbjudandet har slutat gälla. Men besök gärna vår hemsida www.induo.com där vi har gott om erbjudanden, och framförallt så har vi en trevlig kundtjänst som du kan chatta med på hemsidan. Vill du eller ringa så slår oss en signal på 08 659 4300. Tack så jättemycket för att du tog dig till slutet av videon. Ha det finast. Ta hand om dig. Hej.